купив номер TU, Алекс Ферпаккар блом йорди посар сам пример 5 литр, хурма посар рекер en кубикметр йорд тил, ком не хог ат en кубик десиметр, элика ме en литр. Окей? Со, en кубикметр, кубикметр, веде и кубик десиметр. Kom ni ihåg, jag skriver här, kom ni ihåg att en meter är lika med 10 decimeter? Så om jag gör här kubik där, jag måste göra här också, alltså upphöjt till 3, så får jag 10 upphöjt till 3 är 1000 kubikdecimeter. Så en kubikdecimeter är 1000. En kubikmeter är 1000 kubikdecimeter. Förlåt där. Okej. Nu har vi ju 5 liter. Så har vi 5 liter. Det är också 5 liter. Det är också 5 kubikdecimeter. Så nu ska vi titta hur många sådana. Hur många sådana. Så att det blir 1000. Och det kan vi göra genom att dividera 1000 med 5. Så har vi 200. Eller påsar. 200 påsar.